Ja. Och det är djur. Ja. Hej och välkomna till Dead Rising 3 del 5! Tror det va? Jag tror att du kan stanna där om du vill, för det är inte så långt ifrån där vi ska till. Vi ska nu tillbaka där. Var ska jag stå här, vadå? Ja, för när jag hittat den så kan du bara prata med henne direkt. Fan, sicken jävla Marcus bil är förstörd. Ja, jag vet. Finns det något kul här inne att äta? Kul. Motorcykel! Ja, vi ska åka. Så är jag på någon jävla skolbyggnad här. Fasiken. Och hamburgare. Fast det här behöver jag inte ha nu. Men vad fan, sicken jävla amerikansk fotbolls zombie. Level 10. 8. Fan ska jag. Hitåt. Hur går det? Just nu går det bra. Mm. Så jag hittade den. Vi kan... Ja, nej, jag måste hitta en till, fan. Var ligger den då? Ligger på andra sidan. Fan. Jag flyttar på er! Va? Ja. Oh! Den bilen måste jag köra. Vad fan hände det? Va? Ja, det blev svart plötsligt på min skärm. Det vet jag inte vad som händer. Ja, men fick du ingen? Du fick ingen svart, eller? Nej, ingenting. Ja, jag kör sportbil, va? Vad fan, sicka kläder! Kan du sluta hålla på med kläder, Marcus? Okej. Nämen! Jädra! Vadå? Nej. Zombies är jobbigt, ja. Men levande människor som vill bara mörda en, ännu jobbiga. Ja. Hur kommer jag in? Kan jag hoppa här? Hallå, tack så mycket. En yxa. Nej, yxa sa jag inte. Hitta hennes. Kan du prata med henne för att jag hittar alla hennes grejer. Bra. Säg inte att jag måste gå dit. Så! Men Annie. Ja, kan du prata med Annie eller? Nej, jag tror du måste vara här eller? Eller måste vi... Är hon färdig nu? Ja, du ska gå in väl? Jag är inne här nu. Jag är nu på väg! Fasiken! Fasiken! Ja, jag följer med henne upp. Wait. Så! Du följer med henne upp. Ja, hon öppnar dörren och sen går jag upp en trappa. Nu går jag upp en till trappa. Jag går upp dit då. Jag vet inte, jag är med. Oh la la. Usch. Inte så. Jag är nog snart här. Nej!
Men hallå! Nej. En junkbike. Det är du för något? Fråga inte. Det är svårt för kameran för det går att gå upp. Jag är snart framme till dig. Jag kan inte öppna förrän du är här. Ja. Någon kom in, Marcus! Jag skjuter aj, på! Aj, det måste ha gjort ont. Nej, du vet hur det känns. Nej. Det är Annie! Ja. Ta bort kniven. Ja, det är du, Marcus. Nej, jag har inget kniv. Ja. Some bricks. Maybe we can work together to get out of here. Yeah, I know some people with some fuel. Look at this. The government is killing off the survivors that they find. They're not saving. So if you can do some things for us, you know, go out, burn some equipment, short out some radio. Sur det bild jag fick. Fasik. Mhm. Precis, Marcus. Vadå? Ja. Nej, vi ska hjälpa dem. Tre stycken! Okej, tar du en av de tre gula eller fan för färg? Ja. Granat och shotgun. Ja, man kan göra en shotgun då. Boom, kanonen! Joho! Det är bra. Massa granater. Se, då har jag bra vapen även. Vilken tar du på sig jag? Eller på väg? Jaha, du är fortfarande. Okej. Okay. Så... Nej, sås! Men... Hur går jag ut här långt? Jaha, så eller? Vart går jag ut? Vart går jag ut, Marcus? Jag vet inte ens vart du är. Nej, inte heller. Jaha, du är... Är du uppe på trappen då? Runt där. Det förklarar saken. Varför är det 1, 2, 3, 4, 5? Va? Varför? Nej, förstör tre kameror. Avaktivera tre delays och hämta och kolla två stycken väskor som har bränt. Okej. Okay. Jag tar den närmsta. Jag tar till vänster. Jag tar till höger då. Och dör jag inte, för att om du dör så måste jag gå till dig. Jag försöker! Okej, okay. Vi stör en av kameran, okej. Okay. Så är de kamerorna förstörda. Ett av tre.
Nej, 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 inte min motorcykel. Vad fasiken? Upp med dig. Jag har alltid din motorcykel. Upp med dig! Upp med dig! Nej, upp med dig själv. Vad är den där? Jag tror det är kameran kanske. Ja. Så, den tror jag. Andra kameran förstör. Ja, bra. Jag är på väg till den första. Marcus! Jag är Micke och du bara, jag är på väg första. Ja, men jag är på väg till första. Hur kommer jag in dit då? Fast jag tänkte klättra upp, men skit på. Kamera! Så, alla tre kameror förstörda. Du är på väg till den där som är där, ja. Men vad fan! Jag vill ha hjälp! Ja. Jag dör nästan! Men vad fasiken, Marcus! Varför kan jag inte klättra upp hit? Vad fasiken! Åh! Jag vill så här så länge, så att jag kan. Ah! Oj! Förlåt! Vadå förlåt? Fan. Jag sa inte till dig, jag sa till vakten. Jag dödade precis. Det finns ingen vakt. Jag åkte åt fel håll. Jag åkte till någon jädra... Eller jag åkte åt rätt håll, men det var varje hus som hade stora betongväggar överallt. Jag kan inte gå hitåt. Nu måste jag gå ditåt. Nu borde du kolla mer på mappen. Ja. Okej, okay, du tar den där. Ja. Färdigt! Jajamän! Au! Tar du den som är närmast där, så tar jag den som är lite längre bort. Som är 800 meter. Ja. Ah! Håll sluta, hångla upp mig! Och inte till dig, så. Usch. Jag tar en kratta om du går och kratta upp dem. Nej, Marcus. Nej, jag har en spade, det är en spade. Du med spade. Se vart står jag. Men din lilla... Är du fortfarande... Ja, det är på den sidan. Ja. Jag måste fortsätta, så då ska jag åka ner. Jag åker ner på den här. Kan jag väl. Jag fortsätter. Jädra zombie, flytta på er zombiejävel. Au! Tror nästan jag dog där, men...
Men din lilla. Ja, du är med din lilla. Jag måste ha dig här. Fasik. Jag håller på snart dö här! Jag är så skjuter mig hela tiden. Okej. Så nu kan jag heala mig eller läka mig någonstans. Men jag har inte så jävla den. Nej, jag måste hitta något bättre vapen och sånt. Ja, det är därför jag förberedde mig när jag gick ut, vet du? Ja. Nej, jag vill ta en stol. Ja, alltid. Ja, lite öl, det hjälper. Varför ska jag ha dig här när de andra kunde jag ju köra själv, men jag skitsamma. Hur går det för dig med det du ska göra? Ja, jag samlar lite med vapen, för skjuter jag inga. Bra, bra vapen då. There's a frag station there, but pick up the game. Ja, du. Det går det för dig. Fråga inte! Förlåt, jag skriker, men det. Kan jag äta upp min brödbit? Nej. Hur lång tid tar för dig att göra det där du ska göra? Vad är det du ska göra? Skjuta ner eller? Ja! Jag dör hela tiden bara! Från vadå? De skjuter ju! Vilka dom? De skjuter ju för fan granater och allting, jag vet inte. Nej, jag väntar på det där, kan du säga. Jag är inte med fasiken, Marcus! Jag försöker! Du är långt ifrån dig, du vet. Ja, du får försöka! Fasiken. Ha mat med dig! Jag har ingen bil än. Nej, jag vet. Du har mycket tid kvar. Ja, det hjälper inte mig så mycket. Jag vet inte om... Va? För att ha en fordon ska vara bra, ha. Jag vet inte om jag dör om du måste börja om det här. Jag har ingen aning. Det märks när jag kommer dit i dig. Ja. Varför? Det är svårt, Marcus. Jag gjorde två, eller tre stycken sådär. Ja, det är du. Ja, det är jag, Marcus. Vem annars gör jobbet? Ja, men usch! Men vad fan, sicken! Men vad är du? Är du på andra sidan? Åh, du är på andra sidan. Eller nej, vad är du? Jag ser inte vad du fattar. Jag är vid... Ja, någonting. Någonting? Jag ser inte mappen var du är, princip. Jag är vid den där... Yes. Du är... 300-400 meter. 300 meter. Ja, men det, den biten vet jag alltså. Men just om du är på andra sidan stan... Eller om jag... Nej, det...
Du är... Nej, det är fler zombies. Nej, du är fel håll. Du måste upp på... Jag är på... Den här gula pricken. Gula pricken. Ja, jag ser... Men fan, jävla zombiesar! Jävla skitröv zombiesar! Jag sitter fast! Fast. Mm. Jag kan inte göra så mycket. Nej, jag ser det och vet det. Marcus! Ja. Fan är jag någonstans? Vad fan är jag här? Och hur fan ska jag kunna gå till dig? Där borta. Ja, du måste upp på du måste upp på vägen sen höger. Ja, men jag är på någon jävla tunnel fan som jag vet inte varför jag åkte hit. Nej. Men ska jag prova att dö så att jag kommer... Ja, jag vet inte. Jag kan inte... Men ska vi prova? Ska jag prova det här så vi får se vad som händer? Vänta, jag ska kolla bara hur... Alltså den här mappen jag ser där... Ja... Ja, jag försöker, för jag är vilse. Jaha. Du spawnar med mig, okej. Okay. Vad fan är du nu? Jag vet inte! Jag är ute för någonstans. Kom nu! Nej, men stanna då! Nej, men det är zombies här då! Aj, fasikon, kör inte över mig! Kör! Jag vet inte vad jag ska... För den jag har valt på med var här borta. Så bara inte varför... Eller när nu försvann det. Vad fasiken... Åh! Så jag åkte helt onödan bara för... Jädra skit! Jag dog! Ja men oss! Vad fan hade... Vad fan... Va? Vad är jag någonstans? Ta mig MC! Men vad fasken jävla zombie! Och dit där du var. Kan du vänta på mig? Nej, jag åkte fel håll ändå. Vad är smidigaste och inte? Ja, det är på till vänster sida. Vilken tar du eller är vi så små? Du åker förbi där jag ska. Eller vid där vi ska. Va? Kolla på mappen. Vänta! Hallå! Men varför? Jag tänkte veta att du kör sånt! Fasiken! Jag trodde du körde bilen! Nej, jag tänkte att du får köra så att vi vet vad... Måste gå på fot. Flytta zombies! Jädra, skit. Vart gick du när du gick till det stället?
Det vet jag inte. Men vad fasiken, jag har ingen vapen, ingenting! Spring bara! Vad gör du? Jag bara kommer. Jag ska kolla om det finns något att hämta här, någonting. Just det, jag har inte heller någonting för jag dog. Nej. Då, Marcus! Det är inte så svårt! Ja, men vad fas! Woho! Väntar du på mig, eller? Ja, det är någon som skjuter på mig. Jag har ingen vapen. Au. Men nu ska vi dit där jag var på väg. Ja. Ska bara välja mappen bara så jag får. Så. Det sparar ingen jädra fordon bara. Så jag är smart. Sluta hångla upp mig! Då är det över den här bron, ja. Okej, jag försöker köra en taxi här. Vad fan är... Kom nu, Marcus. Jaha, du kör taxi också. Vad fan, sekund! Vänta! Nej, men vänta! Vänta! Fasiken! Men vad fasiken! Så hopp in i baksätet! Ja, du är ett barn, så det förtjänar du. Ja, du. Herregud. Vilken är det? 400 eller 500? Fem, både och. Ja, vi måste börja med en, vad det jag tänkte. Ja, men vi tar den som kommer hit upp. Jag måste ändå gå upp i den här bron. Tror du vi ser den som är 300... Men det måste jag. När vi är framme. Ja. Fasiken. Fasken, vi ska till vänster. Allt jävla tåg är i väg. In här, byggnaden här. Eller det var ingen byggnad, eller jo. Här. Verkstaden. Upp i bilen om det går. Liv. Nej, men vad fan! Vadå vad fan? Så, det ska där ramla. Så nu är jag tillbaka till den där dörren som stod att jag måste ha det. På någon anledning. Jaha, varför det? Jag vet inte. Det är någon scen här förmodligen. Ja, det var scen. Så därför. Hallå! Ja, hej, hej. Spöke, Marcus! Woho! Ja, vad fan? Nej! Ja, men för fan! Vi skulle behöva den andra! Vad det andra? Vad pratar du om? Det var ju två cirklar. Nej, men... Åh... Nu är boss igen, tror jag. Ja, det är därför jag var tvungen att ha det. Ja. Ja, Marcus. Ja, vänta på din tur, Marcus. Vi ska få våra sprutor. För zombies... Covid.
Nej. Det är bara för vi har hallucinerat oss. Så vi måste döda den rätta personen. Mm. Annars dödar vi henne. Nej, det här kommer... Vad fan, Sigurd? Hjälp! Jag har för fan inga verktyg! Inte heller! Va? Nu blir jag... Nu blir jag inte kul. Så jag behöver dricka, inte dricka, bara äta någonting. Ni är Marcus! Jag blir... Här är väldigt yr, eller? Ja, jag gick fulla, Marcus! Whoops! Jag är så full så jag slår dig också. Va? Vad hände? Jag tog han, jag vet inte. Nej, det är 6 eller 7. 7 PM betyder att det behöver en kväll och då somrisen är vi starkare, vet. Eller? Ja, ja, somrisen är vi starkare. Vilket fan, fasiken, inte... Jag har ingenting med oss, har ingenting med den situationen vi är just nu, nej, men... Tack för att du meddelar oss! Fasiken. Ja, fan, inte... Nej, nej. Jo, jo. Nu, starkare, nu kan jag förstöra glaset. Ja. Tidigare kunde du inte. Ja, det här kommer bli känns jäkligt livligt. Va fasiken? Ja, det här är inte kul. Ja, men va fan? Det är det, Marcus. Kosta, eller Kosta. Kasta med organ med kids mitt framför honom, för han är typ svag mot eller någonting eller. Till den rätta personen, alltså. Reagerar inte, då är det inte rätt person. Hjälp! Men för fan! Fasiken. Jag blir yr av det här! Ja, jag med! Marcus, vill du dricka mycket alkohol nu, Marcus? Oh. Vad fan är han? Hjälp, Marcus! Au! Nej, han är inte här. Han är här, au, med mig. Au! Hjälp! Jag kan inte röra mig. Jag dog. Det var inte. Han har ju mig! Fan inte här igen! Organ, kolla. Oh. Ja, han vill ge dig en kram. Marcus! Kan du springa därifrån för att så jag kan leva? För jag dog. Spring bara någonstans så jag kan spawna. Can't spawn, please wait. Om jag kan spawna, jag vet inte. Jag vet inte, jag blir mest bara yr av det här. Se till när du lever. Ja du, jag kan inte leva just nu. Can't spawna, snälla vänta. Ja, du får döda dem, Marcus, vet du. Jag kan inte spawna. Men för... fan! Snälla jag... ditt jädra! Ställ de där organboxarna framför honom och sen tryck på y och sen att kan. Nu du ser vem är han ju. För när han inte attackerade eller när han
skadar en annan person, då är det han. Men om det är en person som bara går, då... Det är väl han, väl? Nej, men vad fan! Inte igen, din jävla... Släpp mig, din jävla äckelpäckel! Oh, det här är så underhållande. Jag vet, Marcus, jag förmodligen jag kommer inte kunna spana förrän du slår honom tills igen. Läker, jag ser inte... Läk dig, eller jag ser inte ditt liv. Jädra skit! Varför? Ja, varför, Marcus? Det är jag som skulle dö, inte du! Eller hur? Ja, du, det här är vad du förtjänar, Marcus, när du inte lyckas göra dina objekt när jag är tvungen att göra åt dig. Nej, men vaff! Ska du kasta mat, aha? Va? Skit mat! Va? Nej, det går jättebra för dig, Marcus. Jag är stolt över dig. Nej! Jo, jag är så stolt över dig. Jag blir mest bara i spyfärg. Jag känner att jag vill spy när jag som helst nu. Ja, men det är bra. Attackera bara honom på något sätt. När du vill kasta organ, när du trycker på YB bara så fort han... Eller jag hittar inga organ nu, eller... Jag inga organ. Ja, om du tittar så bara slå honom annars. Om du inte har någon vapen, ska. Jag hittar inga vapen heller! Hittar bara mat nu! Ja, men slå till honom istället då! Det är vi har chans, annars så kommer det bara ta lång tid bara. Nej, det är inte han. Jag tror inte han står där och ser bara... Nå! Men för fan! Kanske nu är jag spawna. När det händer där. Tror jag, nej. Nej, jag kan inte spåna. Nej, men för fan! Det här tycker jag inte om längre nu. Perfekt avslutet av del 5, ja! Jag vet! Marcus, visa att du kan slå den här bossen utan mig. Med den sista delen. Gör inte så vi dör. Men för inte igen! Jo! Finns det ingenting att ha att slå med? Nej, du ska bara slå honom med organboxarna och sen slå till honom bara. Ja, men det finns ju inga organ här, eller inte. Nej. Ja, men om det inte finns så slår du bara det du har. Mot rätt person alltså. Nej! Varför är du nere? Varför? Inte så, men... Ja, det är upp till dig, Marcus. Oh. Slutföra eller avsluta. Va? Ja, slutföra eller avsluta. Ja, vi måste slutföra. Okej. Okay. Eller hur? Det tycker jag. Ja, jag tänkte på det som dig. Det är du som kör. Ja, jag kan inte välja något. En lalla där. Ja, jag pratar om nu, alltså. Jaha! Ja, vi måste sluta färd, tycker jag. Nej! Kan du släpp... Jävla skit! Fan, den här gången så måste jag, okej. Läka på en gång. Låt snuskigt det här håller på med. Bara... Med patienterna. Okej, jag har organboxen. Vad är det han då? Eller en av dem. Troligtvis han som... Det där är han, tror jag. Kan du kasta boxen mot honom? Ändå! Jaha! Nej, vi har redan sett det där jädras klockan är, ja.
Inte igen! Eller hur? Så kul det. Nej. Patient. Det här är vad som händer med alla sjuksköterskor, Marcus. De blir såhär galna på oss. Jag har honom här. Va? Jag behöver bara hjälp. Varför knäcker jag? Fasken. Nej, vad fasken! Han ser ut, Marcus. Det är ingen människa. Nej, jag vet. En till box, tack. Vad är han? Det är inte han som står där. Jag tror det är han som går här, kanske. Nej, det är inte han, eller? Vad fan? Vilken är han? Kasta på. Okej, där är han. Varför blir det så där? Ja, för att vi skrev flera gånger sådär mot honom. Ja. Då vet man att man går rätt håll. Det är bara irriterande, ja. Ja, jag vet inte. Vad är han nu? Organboxen hjälper oss bara att vart han tog vägen. Jag har honom här. Men han, hjälp! Vad? Han dog, ja, bra. Åh, yes. Fan! Åh, fy fasiken, det där var... Oh. Ser du, det var så svårt, Marcus. Ingen zombie, så han bara... Ha. Ja, det är Marcus också varje dag. Ja, det där gör Marcus, också när han vill bli av med fett. Ej. Tror bara att lever allt möjligt. Bra. Usch. Alexandra has joined. Oh yay, fantastiskt. Ja. Jag ser att vi skulle bränna det. Va? Eller fan, det där skulle brännas eller då? Jag vet inte så vart du är. Ja, inte heller. Nej, men det är vi ska vara. Adje! Så. Ja, det där var bara en boss. Och vi gjorde det där vi skulle göra. Så, äntligen. Nu är jag ute. Är du på väg till? Jag vet inte vart du tog det. Ja, där. Jag tänkte säga, hur fan gick du ut? Okej. Det var en rolig grej, Marcus, eller hur? Nej. Nej, men jag ska inte ner igen, fan. Nej, tack. Hur fan gick du ut? Upp för trappen bara. Ja, det vet jag, men jag kan inte gå ut från huset. Upp för trappen. Ja, det vet jag. Ja, nu ser jag. Okej, men du är på vägen där som är 200 vägen, eller ja. Mer, var? Ja. Det där måste vara roligaste vi gjort, Marcus. Nej. Jädra zombien är i fred! Ja, jag håller med! Nej, du älskar zombie. Ja, jag ser det i alla fall. Jag vet inte om jag går fel håll nu, tror jag. Det märker vi. Kan vi gå, om man kan gå runt så går det bra. Men det är ingen innebyggnad där. Ja.
Ja, men jädra! Kan jag ta min motorsåg? Ja, du med! Au! Jag dog nästan på grund av det. Hur fan går jag upp? Eller hur går vi upp? Jag behöver fall äta lite. Nej! Inte kasta, äta. Ja, men vafan, kan jag inte hoppa? Fråga inte mig var du kan hoppa, eller var tänkte du? Där. Är du där uppe eller? Jo. Oh. Nej, det där... Kan du... Wow. Hur stänger du av laserstrålarna? Ja du. Hur fan hoppar du? Jaha. Du ska förstöra den där. Ja, vadå? Ja, vapen eller. Eller dina händer om du vill. Ja, har du förstört den? Jag försöker. Så! Ja! Det var allting av det jävla skjuten. Nu ska vi tillbaka till där... Ja. Där vi ska gå till. Tillbaka där vi pratade med Ernie och Armin och Jelke. Vad gör du? Du kommer inte fram eller... Se, jag är smart och stor. Ja, jag är väl beroende där sen, okej. Kommer du eller? Ja, de hugglar upp mig! Inte så, men det är... Ja, jag tänker köra en drakbil av någon anledning. Vänta du! Jaha, så! Drakbil. Ja, men vad fan? Vad gör du? Hoppa in! Ja, men vad fan ska jag titta på? Jag gillar att du sitter där. Och du har en brud där fram. Ja, det är bra. Vi ska hångla, Marcus. Och du ska stå där och vara en duktig pojke. Ja, fy fan! Nej. Det är sant, du. Jädra zombie. Jag hoppas jag kan köra. Fan, jag kan inte köra här. Kan jag köra? Nej, jag kan inte köra här. Han är alltid blockerad. Varför? Du ska... Nej, en liten damp. Så du ska gå ut på stora vägen? Ja, ja, jag vet. Jag försöker bara... Så jag kan gå igenom här. Au! Ja! Försvinn min bil! Eller vad han sa. Vänster! Du menar höger? Ja! Du ska gå ut. Du ska stanna på stora vägen. Ja, åtminstone det mer körande bil i Dead Rising 3. Ja, det är bra. Det är större också. Ja. Och mer zombie! Om en bit blir det vänster, men jag ser till. Jajamän! Titta vad jag hittar på sen! Vadå? Jädra zombie! Försökte fånga mig från best model. Ja. Fan. Fasiken.
Där kan du åka av. Bilen bränner. Eller brinner. Jag har en till bil här. Kom nu! Kom nu, Marcus! Titt tillbaka bakåt! Fy fasiken! Vad jävla zombie! Jag får inte köra och jag får inte... Fan, vad ska jag göra? Ja, fråga inte mig. Nu är karta, nu är karta. Ja. Ja. Vänster. Höger! Ja, men jag ser ju inte på en karta! Vilket håll! Är det svårt det? Ja, hörru. Okej, du träffar. Där vi ska gå till och prata. Yay. Ja, de där är uppdragen. Ja. Varför visa att vi kan, att vi är en person som kan stötta, som de kan stötta. Fasen. Det var kameror, det var satelliter, det var från, ja, crates och allt möjligt. Ja. Ja, hej på dig med. Vet du vem hon är förresten? Nej! Du vet att det är hon, jag vet inte om de kommer visa oss innan vi avslutar den delen. Men hon är dottern till den där karaktären i Dead Rising 2. Jaha, hon som får, brukar få Sombrax. Ja. Ja. Hon har växt så mycket, vet. Man ser inte på just nu, alltså, eller på det så. Alltså, när, jag tänkte inte men, på... Men när vi möter den här bossen, eller inte bossen, när vi möter den här chefen som hjälper hitta den här tjejen. Det är, han, det är pappan till henne. Och då ser jag, ja, Marcus, han vill köra huvudkaraktären i två. Ja. Ja, han ska hålla henne säker. Pappa blir inte glad för det. Ja! Det här får bli femte och sista delen. Med Marcus i ansiktet, ja. Ej, inte hon! Ja, avsluta! Ja, hej då! Kanske blir några mer del, jag har ingen aning. Så att vi får se. Vad tror du? Jag tror att Marcus kommer få mardrömmar för det där... Nej, men fasiken, ditt jädra! Men du har ju bossen! Ja, vad gör du? Är du som skjuter bomben på mig? Jag skjuter inte bomben, jag kastar bomben. Ja! Det här får bli sista delen, kanske vi får framöver, ingen aning. Gilla, dela, kommentera om ni vill se mer sånt här. Annars blir det, ses vi innan annars spelar. Ja, hej då! Hej då! Lite mer granater! Åh, herregud.